Det är lite spontant mitt i träningspasset. Så ja, jag och en grupp med vänner. Jag var uppe på Sveriges alla 12 2000 meters toppar de senaste 3 åren. Jag tänkte ge min feedback. Vad jag tycker om. Tänker jag presentera dem i ordningen som jag besteg dem. Så det blir ingen ordning i vem som är högst och sådär. Ja, först var ju faktiskt Kebnekaise. Förstås. Jag var ju där, måste ha varit 10 år sedan nu. Första gången. Sen har jag varit upp 2 gånger till också. Men första gången var 10 år sedan. Och då var det riktigt bra väder. Men ja, det var ju tur det, för man var ju helt grön på vandring och klättring. Och kom ihåg, man hade ju bomullskläder och ja, tunga grejer. Ja, nej, men man var ju ny. Alla är ju ny någon gång. Men sen var jag även upp där för 2 år sedan. Det var ju lite sämre väder då, men här var det upptrampat, det? Vi gick via Nordtoppen då. Good job. Det kom från Nordtoppen och halspasset. Ja. Det var dimma. Såg ingenting. Men det var kul ändå. Så det var ju 3:e gången jag var uppe där. Sen nästa på tur var ju, ja, det var ju när man hette Sarek då. Det var ju 3 år sedan nu då. Vi gjorde Sarek-traversen. Så det är ju fyra toppar där över 2000. Och då är det ju, vi gick ifrån sydsidan. Så jag kom ju först upp på Svarta spetsen. Och sen följde ryggen där upp på Bursttoppen som kommer först. Den var ju, ja, det är en ganska häftig topp liksom. Den är, jag tror inte den är jättelätt att komma till heller. Liksom var man än kommer ifrån så är det, ja, vi är inte riktigt lite, ja, men lite svårare passager. Och vad minns jag om den då? Jo, det var inte helt lätt att se var toppen var, kommer jag ihåg. Det var som en, jag ska inte säga lång rygg, men kanske 100 meter någonting. Och man var inte helt hundra på var toppen var någonstans. Jag tror det där är högre. Har vi missat burk? Så vi, jag tror vi minst tog oss där faktiskt. Vi var upp. Nej, som helst. Vi var upp. Men efter Bursttoppen så, ja, då var det ju ett litet hak på vägen ner från Bursttoppen. Det var ju väldigt fint, Bursttoppen från nordsidan. Kommer jag ihåg. Men ja, efter det haket så var det ju enkel vandring upp på Sydtoppen. Sydtoppen. Jag har inte i huvudet hur höga de är, men det finns ju listor på sånt att kolla upp. Så Sydtoppen, det var bara, ja, gick bara förbi i princip. Det var inget speciellt där. Sen kom Stortoppen. Ja, den var lite mer imponerande. Det var en väldigt, väldigt fin topp. Det är en väldigt fin topp. Det är som en liten perfekt platå för en grupp människor. Så
Det är en perfekt plats att ta liksom vila och fika och käka om vädret tillåter. Sen var det ju ryggen då, över till Nordtoppen. Ja, den var ju ganska luftig då. Men det gick bra. Jag fick ju firas några gånger, men... Ja, det gick bra. Nordtoppen, inte så mycket att säga. Den är ju väldigt lätt att bestiga norrifrån. Från Gukkesväg. Ja, sen är jag klar med traversen där. Alltså. Var det en dag, eller halv dag kanske, var vandring upp till Akka. Vi slog läge vid foten av Akka där. Alltså. Gav oss upp tidigt morgonen efter, kom ihåg. Väldigt tidigt. Och vi hade ju... Ja, väder hade ju vänt lite grann. Eller vi trodde det i alla fall. Vi hade ju kanonväder i Sarek-massivet. Det var helt vindstilla, solen sken och ingenting att klaga på. Men när jag vaknade och skulle upp Akka så var det lite... Det var låga moln, grått. Ingen regn, men det var grått. Så vi började knata upp då. Vi tänkte att ja, men det är absolut genomförbart i alla fall. Jag hade hyfsat koll på var man skulle gå. Så ja, men sen typ halvvägs upp då, så började det klarna lite grann. Det var ju helt fantastiskt. Det hade man inte trott. Vi fick en kanondag den dagen också. Det var ju, det blev väldigt häftigt där med. Man hade målen under sig. Så ja, vi var ju på Akka där då. Inte så mycket att säga. Det är ju oerhört fint berg tycker jag. Det ska jag säga. Ett av de finare. Helt mig. Mycket för att den står så fristående från övriga. Det är liksom... Ja, det är liksom ingen jättemassiv. Om man jämför i relation med de andra förstås. Och så är det ju väldigt högt. Om man... Det är många höjdmeter upp från toppen ner till Akka-stugorna. Och Akka gör det nedanför. Så. Det är ju väldigt... Frän utsikt. Det var ju ett litet krux där på slutet. Den där haken som man fick hasa eller gå väldigt försiktigt. Jag har stup åt båda kanter. Men jag kommer ihåg, det satt ju ett rep. Dock var det ju från... Man såg att det var några år gammalt. Så. Men det var stabilt rep, så. Ja. Ja, så det var ju avslutet på den turen. Vi utgick då från Ritsem och kom tillbaks till Ritsem. Och det gick mycket snabbare än vad jag hade tänkt. Jag hade planerat att kunna sova över då. Ja, åtminstone två, kanske tre nätter under Svarta spetsen. För att gardera oss för bra väder. Va? Man vill nog inte göra traversen i risigt väder. Ja, så var det året då. Året efter det, då var vi upp. Ja, det var ju för två år sedan vi var uppe på Kebnekaise där. Så det blir ju Nordtoppen då, som är näst på tur. Och som sagt, vi tog den via halspasset. Det är ju ett brant snöfält. Vi hade gynnsamt underlag. Det var förhållandevis mjuk snö.
Så det var inte så, så knivigt att ta sig upp där på snöpartiet. Sen var det lite lättare klättring. Och så upp på Nordtoppen. Men ja, vi fick ju dimma där, så det var inte så, så mycket att se. Men det var häftigt i alla fall. Man är aldrig missnöjd när man tagit sig upp, oavsett väder. Ja, precis. Och sen var vi över till, ja, vi följde ryggen över till Sydtoppen då. Ja, och sen gick vi tillbaks då. Över Björlings glaciär. Någon cyklist. Ja, för som sagt, vi gick över Björlings glaciär. Och sen ner till Tarfala igen. Där vi hade utgått ifrån. Ja, just det. Sen är det dags för Kaskasa Tjocko och Kaskasa Pakte. Kaskasa Tjocko har inte så mycket att säga om. Vi hade ju väldigt fint väder. Det var ju riktigt trevligt. Jag kommer ihåg att snöfältet upp som man trodde var, kändes oändligt långt. Det var sög i bena. Speciellt de här lite brantare partierna. Man fick sparka fotsteg och så. Det var ganska tungt, men... Ja, och sen är det ju sten. Sten sista biten. Men en ganska flack topp liksom. Inga... Spektakulärt. Ganska tjock alltså. Och sen var det dags för ganska sapakter där de ligger precis bredvid varandra. Naturligt att man tar båda på en gång. Men det var bara två av oss som var över där faktiskt. Och det är ju, ja, med en god marginal Sveriges svåraste 2000 meters topp. Den ska man inte underskatta. Men det är, ja, det är värt besväret när man kommer upp. Helvete. Förstår jag. Ja, och sen var det tillbaka då ner till Tarfala. Sov en till natt i Tarfala. Så jag ska vända här, tror jag. Det blir för långt idag. Ja, så vi fortsatte då med, gick jojo-leden eller trepansleden upp till Nallo. Och då är det såklart Sjelmar Tjocko. Den ska jag ta där då. Det är en ganska ny 2000 meters topp. Sjelmar Tjocko, en ganska ny topp där. Eller ja, ny topp är inte, men när vi gjorde kontrollmätningen där. Jag kommer inte ihåg när det var, 2012-13. Kanske tidigare. Så märkte jag att den också över 2000. Precis över 2000. Det var 2004 eller något sådana meter. Ja, så vi knallade upp på den också. Det fick jag avsluta den turen då. Och sen gick vi via Vistas tillbaks till Nikkaluokta. Och sen har det ju förra året. Och då är det ju bara Porte-topparna kvar. Två stycken. Eh.
börjar ju med border choco. Eller se, nej förlåt, parka choco börjar vi med. Jag minns, vi hade ju läst till oss att man skulle följa en snörygg. Vad ska man säga? Han skulle följa en snörygg i alla fall på sidan om glaciären. Och följa den liksom klippväggen nästan. Snöryggen gick liksom nära klippväggen. Men då bara det att det senaste åren som jag har stått det så det bildas en stor spricka precis upp där. Så vi valde att ta en annan väg. Vi gick mitt på glaciären kan man säga tror jag. Och fick runda sprickorna lite där. Ja, det var lite utsatt. Men vi hade väldigt hårt underlag. Det var inte så mycket nysnö. Så jag minns att vi kände oss ganska trygga med underlaget ändå. Men det var väl ändå besvärliga på vägen upp. Toppen i sig fick vi, ja vi såg att det var klart på toppen men precis när vi var på väg upp då så drog molnen in. Men vi hade ju ganska alltså tur med vädret ändå kan man säga. Det var helt okej. Jag minns att det hade varit mål nästan hela veckan där över Porta Massivet. Så jag är helt nöjd ändå. Och sen var det tillbaks. Ja, vi gick inte samma väg tillbaks utan vi gick ju ner. Och då följde vi faktiskt den här snöryggen tillbaks. Så jag minns att vi gick ner och så hoppade vi över den där sprickan. Och jag minns inte nu om den var lättare att hoppa över uppifrån eller om det hade gått att komma nerifrån också. Ja, hur som helst så gick vi tillbaks och sen upp på Porta också. Alltså. Så det var alla 12.